Klart. Ett. Två. Kör. Utifrån så är det snabb start från 6 Time to Fight och 7 Unik Kuse. Sedan nummer 5 GPTT No Aqua. Galopp från början för nummer 4 Wolf of Wall Street. In i första kurvan så är nummer 7 Unik Kuse på väg till ledningen. Före nummer 6 Time to Fight och 5 GPTT No Aqua. Sedan följer fram i andra spår där 3 Bordeaux S. Galopp för nummer 3 Bordeaux S. Samtidigt som nummer 6 Time to Fight i ledningen. 500 meter är 18,3. Galopp också för 9 Bara du känner. Knappt 1500 meter återstår. Leder gör nummer 6 Time to Fight före nummer 7 Unik Huse. Tredje häst nummer 5, GPTT No Aqua, som fjärde nummer 2, Borups Tindra. Sedan liten lucka till nummer 3, Bordeaux S och nummer 9, Bara du känner. Men leder gör 6, Time to Fight. Före nummer 7, Unik Kuse, upp till 1000 meter som har öppnats efter en 20,1. Vi börjar strax sista varvet. 6 Time to Fight leder före 7 Unik Kuse, 5 GPTT No Aqua. Första häst i andra spår nummer 2 Borups Tindra. I rygg där 9 Bara du känner. Invändigt avslutar nummer 3 Bordeaux S. Ut på den sista bortre långsidan med 6 Time to Fight i ledning. Drar undan någon längd före nummer 7 Unik Kuse. Första häst i andra spår 2 Borups Tindra, som i rygg har 9 Bara du känner. Invändigt där finns nummer 5 GPTT No Aqua och sjätte hästen nummer 3 Bordeaux S. Nummer 6 Time to Fight skaffar sig några längder nu när hästen är på väg in i sista kurvan. Fram som andra häst nummer 2 Borups Tindra. Galopp för 3 Bordeaux S. Nummer 6 Time to Fight några längder före 2 Borups Tindra. Fram som tredje häst nummer 9 Bara du känner. Men det är 6 Time to Fight som leder. Hästarna strax kommer in på upploppet. Följs närmast av nummer 2 Borups Tindra. 6 Time to Fight utmanas av nummer 2 Borups Tindra. 6 Time to Fight invändigt. Här kommer nummer 2 Borups Tindra fram på utsidan. 2 Borups Tindra är på väg att avgöra kort före mål. Nummer 2 Borups Tindra. Kvällens tredje race till Borups Tindra. Thomas Urberg tränar och kör galopp i debuten, men nu gick det bättre. Ja, nu gick det mycket bättre. Gick det så mycket bättre ikväll? Ja, hon har mognat lite grann och inte fått träna på lite över sommaren, och det behövde hon nog lite också. Sen så tappade hon faktiskt en sko i debuten, och det är inte så lätt för de här unga hästarna att springa på tre skor. Så det är hon förlåten. Mm. Hon tog tag i grejen. När du närmade ledan där i sista kurvan. Ja, hon har visat väldigt fin inställning hela tiden, men man vet ju aldrig, de ska visas i lopp också. Men hon tog i fint när jag begärde, och gick nog ett snabbt slutvarv. Jag hade ingen tid, men jag tror hon gick ett snabbt slutvarv faktiskt. Och ingen galopp, nära galopp ikväll? Nej, tycker jag inte. Det kändes ganska säkert. Vad är det för gäng som är i den här? Ja, det är Borupsgänget ju. Jag vet inte riktigt hur många som är på, men med Gustav i spetsen. Och... Så de, jo, nej, det funkar bra. Mm. Du kör tre hästar tror jag på V64 som börjar här nu strax. Varav en från egna stallet. Vad har du för feeling? Ja, Big Farm har också varit borta ett tag, så jag begär inte av honom att han ska vinna. Kan han ta en bra placering är vi nöjda. Ja, sen de andra har jag, måste jag säga, jag kan inte säga säkert hur det går med dem. Jag har lite dålig koll. Det ger sig snart. Ja. Grattis Thomas. Tack. Thomas Urberg, tränare och kör bort Tindra till seger i kvällens tredje race.